Hur kommer det sig att du håller på med Opel då? Ja, egentligen vet jag inte det, men första Opeln jag köpte, och det var här borta hos Bruno Öhman. En 76as Opel Diesel. Guldmetallic. Sen vart det bara så. Av någon underlig anledning. Min bana började egentligen med Volvo. Amazon. Sen, jag vet inte uppriktigt sagt. Men det som jag alltid har sagt, man får mycket bil för lite pengar. Men sen vad andra tycker och tänker, det är ju en annan sak. För att Opel har väl inte, om man säger som så, att de har väl inte världens bästa rykte om sig. Men det är ju en ruggigt skön bil att åka i. Tycker jag i alla fall. Eller tycker hela min familj. För alla i familjen har det, Oplar. Jaha. Ja. Sån där. Nu är det borta. Ja. Jaha. Vad gör du för någonting? Jag håller på att renovera en gammal 87as Opel Omega. Men ska jag vara ärlig så var det egentligen mer än vad jag trodde. För det var tänkt att jag skulle bara byta hundbenen och den där bakskärmen och så lackera den. Men det skenade iväg, tyvärr. Var den dålig? Ja, det är väl ett milt uttryck. Ska jag vara riktigt ärlig så var det ett lik. Han skulle ha varit armeringsjärn i Kina. Om man ska vara ärlig. Men det är en Opel. Jo, men ibland måste man inse. Men då är det att när du har lagat en del och så börjar du med en till och så fortsätter det bara då. Då har man kommit för långt så man kan inte sluta. Tyvärr. För du ser, hela bakstammen här är bytt då på han. Fick jag byta. Koffertluckan. Nej, det var inte på den här. Jaha, nu är det fulla grejer. Det är till bilen, allting. Förhoppningsvis så blir det väl en bra bil. De flesta tycker man är tokig som håller på med skiten. Men det är som jag säger, jag har egentligen skruvat sedan jag var 15 år. Och det är ju som ett gift i kroppen. Man kan inte låta bli. Är man borta en dag, då har man, jag vet inte hur, då har man nästan frossa och ska göra någonting. Åtminstone om man kan bara få flytta ett hjul. Då har man gjort något i alla fall. Men du har mycket Oplar, säger jag. Jo, men 3 stycken ska på skroten. De ska bort. Och resten ska vara kvar. Och så är ju då 1, 2, 3. 3 bilar är ju minst pojkens. Nej, 4 förresten. Det står ju en Insignia där borta. Det är hans det. Och 4 stycken han är. Nej, 5. Det står ju en här bak i huset inne i buskarna. Kom jag på nu. Den har jag glömt bort. Nej, men jag vet inte vad man ska säga. Jag tycker om dem helt enkelt bara. Det är ju som andra tycker om Volvo och Bentley och allt vad de nu heter. Så BMW och tur är väl det att vi tycker olika människor. Det är väl tur det. Men gillar du alla Oplar då eller? Nej, ja alltså. Jag måste säga så här. Alla Oplar har ju sin charm. Men Omegan gillar jag mest av alla. Men han har ju sina svagheter, det har han ju. Är det 35 grader kallt då skriker man inte halleluja in i bilen precis. Då fryser man lite grann. Men det får man på köpet. Så att, nej jag vet inte, jag gillar dem bara. Och framförallt senatorerna. De är ju gudomliga, det är ju det absolut finaste bilen Opel någonsin har gjort. I mina ögon. Det är lite pondus över de där bilarna på något sätt då. Det var ju synd bara att de var ju inte direkt populära. För de var ju svinaktigt dyra. Den här, han bytte jag mot en 95as Omega. En kombi uppe i Jokkmokk. För 10 år sedan. Sen har jag bytt inredning igen, det är från en 93as 24 ventiler senator. Sitter det nu skinnklädsel. Nu har jag täckt över så inte solen ska ta han. Men då har ju den här också det klassiska, du ser innertaket. Den har ju ramlat ner på han. Så jag måste ut med innertak och limma om det. Men det är inga större bekymmer. Det enda som är krångligt det är att få ut den här innertaket helt.
Alltså ur bilen. Du ser. Och du hör vad grant de går de här sexorna. Ja, du hör. Ja. Men den här ska igång till nästa sommar. Ja, de är så underbara de här bilarna. Jag tycker att de är otroligt läckra. De här bilarna. Den där lagningen, det är jag oskyldig till, så att säger ingenting om det här. Jag vet inte vad de har gjort. Det hade spruckit så jag slipade bort det och då kom det här fram. Jag vet inte vad de har gjort, uppriktigt sagt. Men det ska jag fixa. Jag har en helt ny bakskärm till. Jag ska byta den. Var var du hittade den där någonstans då? Jag är i Umeå. Karavanerna här, 64, jag har ju alltid tyckt att hela bilen tilltalar mig på något vis. Och så är det att de påminner jättemycket om en skeva. Jag har alltid varit svag för just den här modellen också. Svår bil att hitta delar till. Jag köpte den där bilen via Marketplace. Så jag ringde till killen och pratade med han och frågan, och jag sa, jag vet att det där är rostburkar, det vet jag. Men hur mycket rost är ute i bilen? Ja, tyckte killen, att det är ju sparklådorna och lite dörrarna och skärmkanterna. Tokiga var att han glömde tala om resten. För han var ruggigt rostig, ska du veta. Om man säger att från torpeden och bakåt hela bilen, det fanns ingen golv kvar överhuvudtaget. Det var bara 2 rambalkar som gick. För den killen som tog upp han och åt mig från Karlstad. Och så kommer han in, Mikael, och så säger han, frågar mig, vet du vad du har köpt, sa han. Jo, sa jag åt, det är ju en rekordkaravan jag har köpt. Då vet jag väl det. Ja, men kom ska du få se, sa han. Och när jag kom ut och fick se bilen och stod på släpvagnen, jag höll på att svimma. Hur är till och med, de har ju soffa de där. Vet, hela soffan hängde ut, man såg den på sidan, hängde ut då. Och då tänkte jag, vad i hela fridens dagar har jag köpt för någonting? Men då hade jag ju köpt den och betalat, vad ska jag göra? Och då sa killen, Mikael här heter han, att det där kommer aldrig bli en bil, sa han. Jo, så då slog vi vad. Men när han är klar, då ska han få en åktur. Det har jag gett mig på. Men nu hör det till saken att älspojken min, han har ju jobbat som plåtslagare. Så han har gjort alla balkar och sparklådor och rubbet åt mig till den där bilen. Så jag hade ju en himla tur på det sättet. Och sen gick det ett tag. Då hade jag hunnit laga nästan, allt. Jag har lite grann på höger sida kvar. Då säger han, hörru farsan, jag vet av en sån här bil, sa han. Ja, sa jo, det vet ju jag också, han står ju här. Nej, men sa han, jag vet av en annan. Så vi får upp till Harads och titta. Ja, mycket riktigt ute i skogen, då stod den exakt likadan som den här. Och den var mycket bättre skick än den jag hade lagat. Jag tänkte det, men herregud, vad har jag gjort? Så då frågade jag gubben som ägde bilen, att vad ska du göra med den där bilen? Nej, sa han, gubben, jag ska inte göra någonting med den där bilen. Ja, men sa jag, får jag köpa bilen av det då? Jo. Men, sa han, du får inte köpa kombin. Men om du köper sedanen av med den andra, han hade en sedan också. Då får du kombin på köpet, sa han. Ja, jag tänkte, jag köper väl skiten av honom då. Så då var det som att det var 2. Hux flux. Den där ska jag börja med i vinter igen. För jag har lagt ner så himla mycket jobb på så jag måste fortsätta. Men nu är jag jättesag för deliveryna. Du ser, det är ju inga rutor. De såldes aldrig i Sverige, de bilarna. Men jag vet inte, jag tycker de är så läcker på något sätt. Delivery. I Norge och Danmark, där gick de. Då heter de Karavan Leveransedan, heter de. Och i Sverige heter de bara Karavan. Men du måste erkänna att de påminner mycket om en skeva. Ja, det gör den. Jag tycker de är skitläcker på något sätt. Du verkar ju jobba på allting samtidigt. Jo. Ja, tyvärr så är jag en sån där människa, jag kan inte hålla på med en. För jag ledsnar ganska fort, då vill jag börja med något nytt. Men nu har jag, om man säger så här, jag kom i det läget och den åldern. Att de jag har måste jag göra klar, helt enkelt. Det är bara så. För jag är inte 20 år längre, tyvärr.
Det här är 90, men då gjorde jag om. Du ser där. Jag tog ångjärnet från en Senator och flyttade över. Kapade av den och satte ihop den igen. Det här är ju ett jätteobjekt till. Ja, det är bara lite grann. Ja, men då skulle du ha sett hur den har varit. Den här är helt slipad, plåtren under och inuti och lackerat och målat då. Nu ska jag bygga nytt elsystem till. Helt nytt från början. Du ser här, jag svetsar dit såna här där lärarna ska sitta och så har jag köpt såna rostfria kupolmuttrar. Men hur bestämmer du vilken bil du ska jobba med då? Du har ju många projekt. Ja, det beror på vilket humör jag är på. Men då har jag ju minspojken som är jättebra på att skaffa jobb åt mig. Man hinner inte med. För han har ju den där CD nu, den ska vi in med nu i höst. Det är ju tysk bil det där. Jo, just nu ja. Det är en CD. Det är ju samma bil som de här egentligen, men den där är ju alltså mera utrustning. Och det var en svår färg att hitta. Vi ska byta sjundbenen på han. Och den heter koboltblå. Men det ser nästan svart ut. Men han är blå, bilen. Taklucka och kjolar och aluminiumfälgar och allt möjligt. Och så har han ju skinnklädsel. Och så ser du att han har, ja nu har jag ju ingen sån stötfångare här, men du ser att han har inget kromet som ska vara den där listen. Den är samma färg som bilen. Och grillen och, det är ju en Diamond CD heter de där. Men han har bara gått 20 000. Det är ju en automat. Den ska byggas om till diesel. Där står motorn som vi ska ha i nya dieselmotor. Så han är ju egentligen mer entusiast än vad jag är. Är han, pojken denna. Han får ju ner nu med den där svarta kombi 03 till Tyskland och hämta motorn. Hade den där motorn och den där växellådan i kofferten på den där bilen. Han körde på, jag tror det var 5 dagar. Körde 520 mil. Jag menar, då är man entusiast. Nog för att jag har gjort många långresor ner till Stockholm och ner över och hämta bilar, men 520 mil på 5 dagar, aldrig i livet. Det är lite väl häftigt. Jag kan säga att det var spännande att få ur motorn ur kofferten på bilen. För du vet, de väger ju en sån där motor, jag tror de väger kring 200 kilo. Och jädrar sen vi fick ut och få upp dem där nerifrån och hit. Ja men gud vad vi slet. Men vi fick upp dem till slut. Det där svarten där nere, det är ju en raket emot de där dieslarna. För du vet, den här turbodieseln, den är bara på 100 hästar. För jag minns när jag hade dieslar, jag har haft en del dieslar. Och körde man till Piteå eller Luleå, då hade man ju Volvo eller Scania klistrade i rutan bak. Det var ju knappt man höll sig undan långtradarna med bilskrället. Nu förstår inte jag riktigt varför han ska göra om till diesel, det förstår inte jag. Men man ska väl inte begripa allt. Och så har han ju 03 diesel som man kör med, den har också hämtat i Tyskland. Den här bilen är påkostad pengar ska du veta. Vi har bytt motor i den. Här är det trångt. Det här är inga roliga bilar att jobba i. En 2,5 turbodiesel. BMW-motor. Det är det här. Nu har vi bytt alla vakuumslangar på honom. Och så intercoolen är bytt. Ja, jag vet inte gudarna allt vad som är bytt på bilen nu. Ja, de här är ju otroligt. De är ju gudomliga att åka i. De där är ju som en hästgrinda om man jämför mot de där bilarna. Men då är det att Omega A har mera charm på något vis. Du får ju egentligen otroligt mycket bil för lite pengar på de här bilarna. Du, jag hade ju med mig på följare upp ifrån Opel Johan som jag kallar han då. Ja. Ja. Men nu står jag till, du har ju en fälg där. Likadan. Jo, jag har 29 stycken. 29 stycken? Jajamän. Jag tror jag har mest i hela Sverige nu. Jag tror inte det finns någon som har någon mera. De var jävla fräscha måste jag säga. Du köpte den för 4 år sedan enligt Johan i alla fall. Jag har ingen aning. Men det är som de säger, bättre sent än aldrig. Du ser, jag måste ju ha tvättat de här. För så här fina kan de inte vara annars tycker jag. Och så är det ju Ronal. Det är ju ingen billig skrot, Kina-rackel. För ärligt talat så vet jag inte varför jag ska ha 29 stycken. Men
Nu är det som det är. För de är ju inte direkt snygga. Det kan man ju inte påstå. Men de gör sig jättefint på de här bilarna. Passar de jättefint ihop. Alla ska vi väl ha våra böjelser. Är det inte så de säger? Jo. Vad har du här bakom? Ja, det är min bruksbil, en 87 som jag köpte ifrån, ja var fan var det? Övertorn kommer han ifrån. Jag har bara lackerat om han. Alltså det är ju rätta färgen på han. Ja du ser, där har jaha, nu har de varit på, nu har de skitit nu igen på bilen för fåglarna. De gillar min bil ska du veta. Det är bruksbilen. Ja det är sneakermodellen. Det billigaste utav alla. Vad är det nästa för bil då? Den ser lite risig ut eller? Nej, han är ju nyskick. Nej hörru du. Det är en gammal Säpo-bil. Säpo-bil? Jo, han har gått till Stockholm. Jag tänkte ju repa han. Men jag började hitta så mycket rost i nia så jag tänkte nej nu. Nu får det vara nog. Men det är ju en automat det där. Men han fick jag. Om jag tog han därifrån. Men den är för dålig. Men då har han ju lustigt, han har ju aircondition den där. Slangar och rör kors och tvärs och hit och dit. Så har de ju en annan fläkt och ett annat värmepaket. Nog får den här bli armeringskärn i Kina den här också. Är det sonens det här? Ja, det är min pojkens också. Det är en diesel. Den där hämtar vi i Korpelångbolo tror jag det var. Han har gått 63 000. Men det är bytt motor i han. 63 000? Jo. Men han var jävla rostig och... Då har vi fått jobba. Jo då. Det där är ju också sån där. Kommer en Scania eller en Volvo kapp det, då kör de över det. Det där är ju bara 87 hästar tror jag det är i de där. Det är ju ingenting att komma till himlen med. Men den blå där då? Fronteran? Mm. Ja den ska han ju ha. Vi ska ju sätta ihop att han har ju köpt alla grejer nu, start och generator. Och sen ska han ju sätta ihop den och sen ska han ha när han far ut och fiskar. Fiskebil säger han. Och då tror jag det är ganska bra bil i terrängen. Tror jag då, jag vet ju nu inte men. De borde väl vara relativt bra. Åtminstone bättre än en sån här. När ska de här grejerna vara klar? Ja den här ska ju vara klar till hösten. För jag måste hjälpa han med den här och så ska vi börja med den där. Men då måste jag ut med den där. Så jag måste sätta ihop så han står på hjul i alla fall. Och efter det, då ska den där bort och den här bort. För jag har ju ingen plats på vintern, det är ju det som är problemet. Och så kommer Älvspojken med sin Omegan och den är ju rost i skärmkanten så jag har lov att hjälpa honom att byta det där också. Skärmkanter och grejer. Men jag undrar hur många sådana skärmkanter och hundben man har bytt i sitt liv nu. En och annan. Så man kan det där nu. Ja, tusen tack för att jag fick komma förbi. Jo. Och så får jag önska dig lycka till nu då, för du verkar ha mer Omega-timmar i garaget. Jo, ja någon timme till har jag.